Jag heter David Motander. Jag jobbar 2 kvarter härifrån på Google-kontoret i Stockholm. Det är ett helt vanligt kontor. Vi har lavalampor, ganska många. Det har vi. Och vi har tv-spel. Men i övrigt så är jag har många kollegor med t-shirt också. Men några av oss är helt vanliga också. Jag vet inte riktigt. Jag kom lite av med den här. Ni är skrämmande nog när ni tonar upp där ovanför mig. Jag tänkte berätta lite grovt om hur vi på Google ser på integritet. Och jag gör det brett därför att jag tror inte vi gör någon större skillnad på om vi talar om de delar av våra produkter som riktar sig till skolor eller till företag eller till vanliga kreativa upplevelseanvändare. Jag tänkte göra detta lite snabbt och sen så får ni gärna avbryta mig eller jag brukar säga kasta saker på mig, men nu sitter ni så högt så att det kommer göra ont. Men ni får gärna avbryta mig om ni har frågor. Google för det första. Det här är många företag har ju teman eller meningar eller syften som de menar speglar själen i företaget. Och det beror ofta lite på hur länge man har haft sin vd och lite hur goda kontakter han har med de stora managementfilmerna. För det där brukar ändra sig och så ska man då försöka implementera det nya hos personalen. Med vårt företag ser det här är ursprungsmantrat som gällde för 15 år sedan när Google startades. Och det här är vad vi gör. Och om ni tittar på Googles produkter så går det här igen i allt som vi håller på med. Att göra världens information tillgänglig och användbar för alla. Och det kan då handla om när vi skickar upp luftballonger 20 000 meter upp i luften för att tillhandahålla internet i Sahara, så är det ju till syvende och sist för att folk ska kunna få tillgång till information. Vi gör ganska mycket. Det här är ett litet axplock av de tjänster och produkter som finns på Google. Det som är kul att jobba på Google det är att vi är ganska osentimentala om de här produkterna. Om de inte funkar, då flyger de inte och då lägger vi ner det. Så att det här är en förändlig massa av produkter och tjänster. Lite apropå det som Kristina sa, filterbubbla och så vidare. Om man tar, och det här är siffror för 3 år sedan, om man tar den information som finns på internet och trycker i böcker och staplar böckerna på varandra, då får ni en bokhög som räcker från jorden till Neptun och så tillbaks 20 gånger. Men det är 3 år sedan och det växer exponentiellt så vi är säkert uppe i en 30-40 varv i det här laget. Och jag tror att det är bra att komma ihåg den här bokhögen, därför att när ni söker efter någonting på Google eller på Bing eller vilken ny söktjänst ni använder, då är det i den bokhögen ni letar. Och ska ni kunna få ut någonting ur den bokhögen som är av intresse för er, då har vi egentligen 3 sätt att göra det på. Antingen är det så att jag bestämmer vad som är relevant för er, och det skulle ni ganska snabbt ha synpunkter på. Det andra sättet är att jag rent slumpmässigt levererar ett svar till er. Då innebär det att om ni söker efter någonting här i Stockholm, då kanske det kommer på sidan 40 000. Och det är inte heller särskilt användbart. Och det sättet som vi jobbar det är att försöka förutse vad ni kan tänkas leta efter för att på så sätt leverera ett mer relevant söksvar. Om ni söker restaurang härifrån, då får ni förmodligen restauranger runt omkring i Stockholm och inte i Santiago. Det är ett sånt sätt som vi försöker avgränsa informationen. Och givet bokhögen så tror jag det här är enda sättet. Nu kan jag inte svara på varför Kristina bara får upp på Star Wars. Men förmodligen ligger det någonting i hennes profil om det. Och jag tror att när ni instinktivt reflekterar över varför ska Bing spara saker om mig, varför spar Google saker om mig och så vidare. Det här är ett av skälen för att kunna göra tjänster mer relevanta. Med det sagt, integritet. 2 aspekter. Det ena är säkerhet. Och den andra aspekten, det är kontroll eller integritet. Och det är egentligen, här har vi någon typ av val. När vi pratar om integritet lite slarvigt, eller när vi pratar om privacy lite slarvigt, vad är det egentligen vi talar om då? Jo, det är de här 2 sakerna. Det ena är säkerhet, som handlar om att ni ska kunna använda internet och barnen i skolan ska kunna använda internet utan att de ska kunna fara illa eller att någon ska komma åt dem. Och det andra är då den här lite luddiga definitionen av vad är det som ligger utanför min personliga sfär och vad ligger innanför? Om vi börjar med den första biten, säkerhet. När ni använder Googles tjänster, förlåt nu kommer jag använda ordet Google ganska ofta men jag jobbar ju där så det blir därför. När ni använder Googles tjänster så finns det en flertal funktioner som är där för att hjälpa till med säkerheten. Det handlar om att om ni går in på en hemsida där Google har upptäckt att det finns något som är skadligt, då varnas ni för det. Det finns spamfilter som ser till att ni inte ska dränkas i spam.
Det är också en typ av säkerhetsfilter som Google tillhandahåller. Den tredje biten är att det finns säkerhetslösningar när ni ska logga in på era tjänster, tvåstegsverifikation och så vidare. Det finns alltså en rad olika mekaniska skyddsåtgärder för att säkerställa säkerhet. Utöver det så finns det mer fysiska säkerheter. Om någon som jobbar på Google som jag har möjlighet att befatta sig med information i våra system, vilket jag kan tillägga, det har absolut inte jag. Men de få som har det, även där så finns det ganska omfattande accessloggar, så vi vet vem som gör vad. Vi jobbar med kryptering. Och då handlar det inte bara om att kryptera era e-mail, utan det handlar också om att kryptera information som skickas från datacenter till datacenter. Det handlar alltså om att säkerställa en krypteringsnivå i hela kedjan. Och den tredje biten är taggtråd och vakter. Om ni åker till vårt datacenter i östra Finland, då kommer ni se att det första ni ser är en stor grind, och vid den grinden så finns det ett nät som tydligen inte ens stridsvagnar kan åka igenom. Den typen av säkerhet finns också. För Kristinas skull, det här är en bild från Street View inifrån ett av våra datacenter. Här kan ni se att Kristinas figur dyker upp igen. Han står inte på vakt. Jag vet inte riktigt, det var någon anställd som hörde att det där var på gång, att de skulle filma så han klädde ut sig. Den andra biten, kontroll, som börjar närma sig lite av kärnan, det jag tror vi talar om här idag. Kontroll eller integritet. Det handlar om att utrusta användare, små och stora, med verktyg att avgränsa sin egen personliga sfär. Att ge användaren möjlighet att bestämma, vad tycker jag? Och då finns det en rad verktyg. Det här har jag tagit. Det här är det som kallas för Google Dashboard. Om jag går in på mitt Google-konto, för jag har ett sånt Google-konto. Ni kan se längst ner, jag har också Google Glass. Då har jag här olika möjligheter att styra med olika knappar. Vad vill jag ska sparas om mig? Hur vill jag att det ska delas? Hur vill jag att det ska visas och så vidare? Gör jag detta på Google Plus, vårt sociala nätverksplattform, då har jag samma funktion här. Jag har olika knappar jag kan skruva på för att bestämma vad vill jag ska delas. Laddar jag upp någonting på YouTube, samma sak där. Jag har en förmåga att bestämma vad som och vem som ska få del av det jag gör. Latitude är ett fjärde exempel. Platstjänster som ju börjar bli mer och mer integrerade i alla de tjänsterappar ni använder. Även där har jag möjlighet att bestämma hur mycket information vill jag ska delas med mig. YouTube tror jag pratade om. Och det här är, innan vi går in till den stora frågan, den lilla frågan. Det här är en fråga jag egentligen ska ställa till er. Vad vill ni? Vill ni ha möjligheten att bestämma vad som ska delas med vem? Eller vill ni att Google och Facebook ska göra åt er? Och i den diskussionen om det är företagens roll att bestämma vad som är lämpligt eller inte lämpligt, eller om det är individen, så tror jag de flesta företag har dragit slutsatsen att man gör en skillnad här mellan säkerhet och ge kontroll respektive rätt att bestämma. Jag tror personligen att det är rätt val. Nu pratar jag om ett väldigt teoretiskt perspektiv, för i det här ligger förstås en miniminivå också. Alltså en typ av skyddsnät som då kan se ut dels på att vissa saker absolut inte får ske, men framför allt också därför att det kan finnas automatiserade inställningar som man aktivt måste ändra för att man ska kunna dela mer än den här skyddsinställningen. Men vem ska egentligen göra vad? Är det företagen som ska vara ansvariga för användarnas integritet, eller har användarna både ett eget ansvar men också en egen möjlighet i det här avseendet? Och det leder mig då in till den stora frågan, och det är egentligen den som vi brottas väldigt mycket med. Vi tillhandahåller alla de här knapparna, och tro mig, all information som ni kan tänkas vilja ha finns där ute. Men hur får vi användarna att intressera sig för den här frågan? Hur får vi våra användare att bry sig om det här? Därför att när de inte bryr sig så leder det ofta till ganska stor besvikelse i ett senare skede, och då slår det tillbaks. Inte bara på oss utan på hela internet. Och då är liksom den stora utmaningen, hur kan vi intressera folk för att försöka förstå vad det innebär att finnas på internet? Jag har två stycken reflektioner över skolan som egentligen är detsamma som Kristina sa. Jag gjorde en väldigt enkel gallup här på morgonen med mina barn och ställde de här två frågorna till dem. Och den ena är 9 och den andra 11, och ingen hade ens en aning om vad jag talade om. Det här är ju en verklighet, att
Barnen rör sig väldigt snabbt över plattformar. Snabbare än vad ni hinner med, snabbare än vad jag hinner med. Och det som jag trodde var hippt, det finns inte idag. Och när jag väl försöker förstå vad de gör så är jag ändå för sent ute. Och det hela förändras ju också från olika typer av delningar där man nu på sistone då med den här senaste tekniken har möjlighet att dela informationen väldigt, väldigt kort tid. Vilket då innebär att man kanske inte blir utsatt. Den här sista appen med det glada spöket där jag kan dela ett bild som bara visas under en väldigt kort tidsrymd så kan jag givetvis jag kan säkerställa att ingen kopierar och sprider vidare. Men jag kan å andra sidan säga saker som ingen har någon möjlighet att följa upp. Så att den tekniska utvecklingen går väldigt, väldigt fort. Och det är nog inte frågan om att försöka hindra den. Och det är nog inte heller försöka hänga med. Utan man måste nog gå ett steg längre bak. Och då finns det två frågor som jag tror är centrala. Det ena är att försöka diskutera och förstå vad innebär integritet i en digital kontext. Alltså vi kommer från en värld där the 60 degrees of separation, när du säger att vi är aldrig mer än 6 länkar från någon annan människa på jorden, den håller på att bli 4. Vi kommer närmare och närmare vår omgivning. Det finns ju forskare som hävdar att vår hjärna är byggd för att klara av att kommunicera med en stam på 20-24 personer. Men med internet så är stammen 4 miljarder. Och hur får vi folk och barn att förstå den här digitala kontexten? I ett enkelt exempel, hur får vi dem att förstå vad det innebär att dela ett kort? Den andra frågan handlar om källkritik som Kristina ju tog upp. Hur får vi tillgång en diskussion om vad är egentligen sant och vad är inte sant? Och jag tror att om man adresserar de här två frågorna ur ett skolpolitiskt perspektiv istället för att diskutera huruvida Sollentuna ska få paddor eller inte så tror jag man kan komma ganska långt i att adressera att hänga med i den där tekniska utvecklingen. Det var mina 5 cent. Och bara så att ni vet, det finns en större sanning än Google. Detta är taget från en kyrka i södra Amerika. Och då brukar jag visa den, för det innebär också att jag kanske inte kan svara på alla era frågor. Kristina, jag vet inte, vill du ha frågan nu eller vill du att jag ska gå och sätta mig? Jag hade först tänkt lite så kast att ställa dig mot en... Men jag är helt hundra på att andra vill ställa frågor. Jag tänkte nog låta dig få vara kvar. Vi får ställa alla våra frågor kring integritet. Jag har ju jättemånga. Jag har ju det så här. För mig är ju det här gyllene ögonblicket att få ställa alla de här frågorna. Men det är ju det du säger. Det är så svårt. Hur får man använda och läsa avtalet till exempel? Där allt det här står. Får jag ge ett exempel? Ja, jättegärna. Ni såg den här bilden med tjänster som vi har. Och förut så hade varje sån tjänst ett eget användaravtal. Och när ni söker efter information i bokhögen då tror vi att det kan vara relevant vad ni har sökt efter på YouTube. Vi har i runda slängar 40-45 miljoner Google-sökningar i Sverige per dag. 20-25 miljoner YouTube-sökningar. Vi söker efter information 60-70 miljoner. Och då kan det vara relevant att försöka förstå vad sökte ni har på det ena mediet och det andra. Det ena är skrivet, det andra är rörligt. Och i den här förändringen av vår avtalsstruktur så ingick bland annat att vi försökte sammanföra kunskap för att göra mer relevant. Det blev ett användaravtal och vi sitter nu fast i 6 eller 7 tvister med olika myndigheter runt omkring i världen för att vi har gjort det här. Så att det är inte helt lätt att försöka vara transparent och enkel heller. Men ni är ju ändå bäst i skolboken om man säger så. Jag menar, jag vet inte om ni kommer ihåg när de gjorde när Google ändrade det. De gjorde ju flera månader innan så gjorde ni filmkampanjer där ni förklarade, nu går vi ihop med ett avtal väldigt tydligt för användarens skull. Man kan ju också se det som att nu vet ni ännu mer om mig eller hur kommer allt det här användas. Det är inte säkert att jag vill att mitt YouTube-konto kopplas ihop till mitt Gmail eller vad det är för något jag använder. Men, och det är ju det som är det fina med internet. Nu kanske inte ni vill gå till Microsoft och Bing, vilket jag kan ha all respekt för, men ni kan lämna oss. Det finns liksom inga bindningstider. Det finns inga egentligen ni är ett klick ifrån att lämna oss. Det är faktiskt en fin poäng. Det andra fina poängen. Det är inte riktigt, riktigt sant. Jo, ja, men till syvende och sist är det. Du kanske går miste om tjänster som du tycker faktiskt har fina delar, men du kan lämna oss. Och vad mer är, du kan ta ditt pick och pack och gå. Det finns något som heter dataportabilitet, vilket innebär att du kan gå in och så kan du be att man lämnar ut all information som Google har som dig om användare. Och så kan du sticka till någon annan. Och det här är ju, jag menar, om jag säger att ett viktig del i att tillhandahålla en integritetssäker lösning så ligger att vi måste ge er val.
det yttersta valet är att lämna. Och det är någonting ni kan göra. Fast vi, det är ju bara krass. Det finns ju ingen annan som ens kan konkurrera med er söktjänst. Den är ju out, alltså, det är vi ju alla överens om att den är ju outstanding. Det tror jag inte någon kommer att säga. Ja, alltså, jag tycker den är väldigt bra. Ja. Och det är inte bara för just det har jag inte bara betalt för att säga. Gud, tänk om du just det, jag använder den själv. Jag använder Bing. Nej, men du behöver inte gå längre till Norge för att finna att det finns en annan sökmotor som har mer än halva marknaden. I Ryssland är det en annan sökmotor som har mer än halva marknaden. Kina finns vi inte ens. Så att det skiljer sig åt från marknad till marknad. Det var väldigt spännande. Rebecca McKinnon som pratade i morse, hon hade ju en karta över vilka företag som ägde i princip vilka länder om man tittade från internetsammanhang. Och då, ja, ni var ju, jag tror ni var, ja, ni var i topp i Sverige i alla fall. Ni var väldigt populära. Och sen så var det några ytterst få länder som inte hade något västerländskt amerikanskt företag i som var dominerade internet. Och det var ju Ryssland, Kina. Och det är ju liksom inga små ställen. Nej, det är inga små ställen. Å andra sidan så upplever inte de som demokratiska. Nej. Nej, men min poäng är att ja, vi har en stor marknadsandel i Sverige om du tittar på bara sökningar. Men det skiftar sig. Men det är, åk till Norge. Vi är inte ens halva antalet sökningar där. Det finns ett norskt alternativ där. Så ja, klart. Det är jag inte ett dugg förvånad över, att det finns ett norskt alternativ. Får jag fråga en annan sak när jag ändå har dig här, och vi pratar om barn. Ni har ju en åldersgräns för era tjänster. Kan inte du utveckla, varför har ni den åldersgränsen? Alltså, vi finns ju åldersgränser för det mesta. Och i grund och botten, eller ni har flera åldersgränser. Ja, vi har flera åldersgränser. Men i grund och botten så handlar det dels om att man kan faktiskt ha en viss rättskapacitet på nätet. Vilket innebär att man måste ha en viss ålder för att kunna göra vissa saker. Men sen så handlar det också om att gör en skillnad mellan Google sök. För där vi bara är en spegling och Google produkter som Gmail och så vidare. Där vi ju på något sätt, när det gäller söket så är vi bara en spegling av vad som finns på nätet. Och där håller vi principer om yttrandefrihet och ett öppet internet högst av alla. Men när det gäller våra egna produkter som Gmail och YouTube och bloggar och de här bitarna där vi ju är en plattform eller en tjänst. Där har vi möjlighet att sätta våra egna regler, våra egna community guidelines som vi kallar för det. Och där har vi någon grundsyn på att barn ska inte kunna göra vad som helst utan det krävs på något sätt ett föräldraengagemang i det. Nu är det ju så att det är hopplöst med att försöka hålla upp den regeln för barn är ju inte dummare än att de vet hur man går runt den. Men så jag tror vi har tagit 13 och alltså vi är ju ett stort företag vilket innebär att de reglerna ni hittar på Google det är ju inte bara Sverige-specifika regler utan det är ju regler som speglar någon typ av global norm. För vi kan inte bygga ett internet bara för Sverige utan vi bygger ett internet för hela världen. Så 13 eftersom vi är ett amerikanskt företag och siffran 13 är magisk i USA så har det blivit 13 som är någon typ av allmän norm. Men nu är det ju å andra sidan nya regler på gång där man nere i Bryssel diskuterar ur ett integritetsperspektiv och införa en generell åldersregel på 18 år. För att kunna finnas aktiv på nätet i eget namn. Och det kommer ju bli väldigt spännande för alla föräldrar och lärare som ska berätta för elever och barn att får ni inte vara på Facebook längre. Nej, för det är också en sån fråga eftersom vi hade Edvard här i förmiddags som pratade om deras arbete med att i Malmö stad så använder de ju Google Apps. Och hur svårt det var att få fram, eftersom den svenska lagstiftningen så ser ut så att man måste ha ett direkt avtal med er som är huvudman för en kommun. Och där det var så otroligt svårt att få tag i de som man kunde skriva avtal med eftersom ni inte förhandlar med en putternation som Sverige eller en putterkommun som Malmö eller Stockholm för all det. Vi har för närvarande ett par ärenden hos Datainspektionen som handlar i ett fall om skola, i ett annat fall om hur kommuner använder våra molntjänster. Och det där är ju å ena sidan så har du då en global norm som finns i vårt standardavtal. För den tjänsten som vi erbjuder de här kommunerna, det är ju samma tjänst som vi erbjuder hela världen. Vårt datacenter finns inte i Sverige, våra tekniker finns inte i Sverige och så vidare. Så att det måste vara en norm. Så det har du å ena sidan. Å andra sidan så har vi då ett regelverk som kommer ur PUL. Och får de här å ena sidan inte alltid helt lätt. Ett bra exempel är då i den gamla lagstiftningen så man ska veta var informationen ligger. Om du lägger ett hemligt papper i ett kassaskåp. Eller om jag överlåter ett papper till dig och du lägger det i ditt kassaskåp. Då ska jag veta var pappret ligger. Jag ska ha rätt att komma till dig och titta på pappret i kassaskåpet. Det är en del av skyddet. Men om ni anförtror ett dokument till molnet.
då bryts det upp i miljoners ettor och nollor och det sprids över datacenter över hela jorden. Och även om ni skulle gå till datacenter, vad ska ni titta på? Om papperstunnorna är tömda eller inte. Och menar, där har ni ett exempel på hur det skiljer sig åt. I den gamla regleringen så är det så att om jag anförtror ett papper till Kristina här, då kan jag be att få reda på exakt vilka underentreprenörer hon använder. Men i den nya regleringen, om jag ger det till henne, då skulle jag då veta exakt vilka som har tillgång till datacentret. Och det är ju en fråga om säkerhet. För du vill inte att jag ska veta hur man tar sig in i datacenter, för det är ju hemligt. Mm. Och här stöter vi lite på patrull med den gamla lagstiftningen och den nya tekniken. Och tyvärr tar det en enorm tid att lösa det här. Men jag tror att de här två fallen som vi har i Sverige är på något sätt, frågorna ställs på sin spets på ett sådant sätt att jag skulle inte underskatta Stockholm och Malmö, eller i de fallen Salem och Sollentunas betydelse globalt sett. Mm. För det, mycket av förändringsarbetet tar sin utgångspunkt just i det som händer där. Alltså, när du säger det där så tänker jag genast på NSA. Jag vet att det inte alls har någonting med Sverige att göra. Men det där med att man förtror information. Jag vet att det troligen så spelar det jättestor roll för Sverige också. Och för mig som internetanvändare. Hur ser det ut? Alltså, där har ju Google, om jag har förstått det rätt, sagt att ni har inte haft något samarbete med NSA. Betyder det att de har knäckt era säkerhets... Man backar lite till sommaren. Det första avslöjandet som kom i The Guardian så påstods det att vi hade en typ öppen bakdörr i våra system så NSA kunde komma med en hink och hämta vad de ville och gå därifrån. Det är intressant, för det första. De har inte heller bakdörr, utan vad som händer är att när NSA vill ha reda på information, då går de till en domstol. Den hemliga domstolen som övervakar den hemliga lagen och så utfattar de hemliga beslut som vi sedan effektuerar. Och är det så att det där hemliga beslutet är för brett eller för otydligt, då ifrågasätter vi vid domstol. Så ser det ut och så i verkligheten. Sen visar det sig att NSA har gjort någonting annat ändå. Vi vet inte riktigt än vad de har gjort. Det påstås att de har knäckt kryptering. Det påstås att de har tillgång till våra system ändå på något hemligt sätt. Men det är ingen som riktigt vet vad det är än. Och det här är olyckligt därför att någonstans här, förlåt, nu går vi in på en NSA-debatt, vi kan inte låta bli. Finns det ju en balans mellan staters rätt att skydda sig mot brottslighet och terrorism och vid människors integritet. Någonstans finns det en balans, för på något sätt måste vi ändå låta polis och säkerhetspolis, kanske till och med FRA, ha lite koll på läget. Men det får ju inte vara för mycket. Vårt problem nu, vi vet ju inte hur det ser ut. Vi har ju inga fakta, så vi vet ju inte var har NSA varit. Har FRA varit i maskopi med NSA? Vi vet ju ingenting. Och hur ska vi då kunna ta ställning till hur den där balansen går? Men det skrämmer mig lite sådär. Ja, men det ska du göra. Jättemycket till och med. Herregud, det är ju Google. Borde inte ni liksom ha koll? Okej, då. Ja, men alltså, det skrämmer. Det som är både lite förvånande och kanske lite ledsamt också är att det verkar inte som att gemene man bryr sig så mycket om det här. Nej, det är också skrämmande. Det är lite skrämmande. Det tycker jag är jätteskrämmande. Men vad som är helt tydligt, det är att företag bryr sig. Kommuner bryr sig. Och stater bryr sig. Så att de som på något sätt ska ta till sig av digitaliseringen för att få den där hävstången som gör att samhället och tillväxten går snabbare och snabbare, de har börjat ifrågasätta det viktigaste verktyg de har för att värna vår välfärd in i framtiden. Det är väldigt allvarligt också. Mm. Men jag tror inte vi har sett slutet på det här. Nej, det är Förlåt, det var ingenting om skolan. Nej, och det var mitt fel. Det var helt mitt fel. Jag tar det helt. Nu tänkte jag låta er faktiskt få, om ni kanske också har frågor. Nu har jag liksom kastat mig över David här. Jag delar gärna ut min mejladress om det är så att någon vill ställa frågor till mig. Vi är inte hemliga på något sätt. Nej, ni är inte det. Och du svarar på en gång. Faktiskt. Ja. Ni var ingen som hade några frågor? Jo, titta. Varsågod. Frågan handlar om tillägg till Googles tjänster och där man måste godkänna att de får tillgång till ens Drive-konto, om jag förstod saken rätt. Det där är en väldigt bra fråga. Vilket brukar vara inledning till att jag ska svara på din fråga, men det tänker jag göra. En av de frågor som vi just diskuterar med Datainspektionen, det är när man skriver ett avtal med en molnleverantör som Google, vad får vi göra med informationen?
Får vi lagra den eller får vi processa den? Och när jag säger processa, då menar jag alltså den naturliga innovationsprocess som finns på internet. Om ni söker på någonting så får ni numera in autocomplete. Har ni sett det? Att den hjälper till och fyller i vad ni söker efter. Ni får också de nya funktionerna, läser igenom min mail och sen så varje morgon när jag vaknar så får jag upp en liten pop-up som säger idag klockan 10.00 ska du befinna dig på terminal 5, gate nummer 13 för det och det planet. För datorn har läst igenom min mail. Den där typen av tjänster kommer ju av att massera runt data. Och det är väldigt svårt ur pull-perspektiv. För om ni överlämnar data till Google, då ska ni berätta för Google exakt vad vi får göra och inte mer. Men då missar vi ju den här möjligheten att faktiskt utveckla tjänsterna och göra dem bättre med autocomplete eller rättstavning eller spam eller vad det nu månne var. Och det här är återigen en av de stora clasharna. För hur kan vi då hitta ett sätt som både beaktar integriteten och ger dig möjligheten att säga ja eller nej till de apparna, men samtidigt inte stänga dörren för att göra tjänsten bättre? Vi har inte riktigt hittat skrivningarna på det. Jag är ganska övertygad om att vi kommer göra det. För det ligger liksom i internets natur att fortsätta framåt och göra tjänsterna bättre. Och jag är inte säker på att man ska hindra det. Ja, men där vi är just nu så måste vi alltid fråga det. Och det tror jag också är rätt och riktigt. Jag tror inte vi ska göra saker utan att du vet om det. För då börjar du tvivla. Även om du kommer från Orust så kommer du bli en tvivlare. Okej, en sista fråga. Sen så ska vi låta pappan och sonen ta över. Jag ska upprepa för internetet, för vi har en filmning. Så att, vore det inte bra om det fanns en lokal representation som funkade och gällde under svensk lagstiftning? Ni känns som ett väldigt amerikanskt företag i frågan, om jag sammanfattar. Jag kanske ska tillägga det att vi har jobbat tillsammans. Och han brukade ha den där minen i hissen när vi möttes på morgonen när han ställde kluriga frågor. Nu gäller det att skärpa till sig. Bra. Jag tror att det finns flera svar på den frågan. För det första så tror jag att internet ska inte vara nationellt. Internet ska vara globalt. Det är på något sätt fundamentat till internet. Det är där vi hittar storheten att information kan flöda fritt över gränserna. Det har att göra både med kunskap men också med att internet binder samman världen. Det är också där ni hittar internets fina funktioner när det gäller hur internet kan fungera som en motor för tillväxt. Så jag tror vi ska ha ett öppet internet. Vi ska inte ha ett nationellt internet. Det finns propåer från franska regeringen om att vi ska återupprätta europeiska digitala suveräniteten och bygga datacenter i alla länder. Jag tror inte det är rätt väg att gå. Jag tror vi förlorar någonting fundamentalt i internets kreativa och innovativa natur om vi gör det. Det är den ena biten. Den andra biten är ju, okej, kan vi bygga datacenter i varje land? Kan vi bygga små öar? Ja, det tekniskt sett så går det, men vi har datacenter i Finland som vi nu precis har gått ut och sagt att vi kommer investera 800 miljoner euro för att bygga det. Och det är den storleksordningen ni talar om. Det är mycket pengar att bygga den här typen av infrastruktur. Och ska vi då kunna bygga infrastruktur, vi och Microsoft och alla andra, i den storleksordningen, ja då måste vi kanske börja titta på hur internet ska fungera. Då kanske inte längre att söka blir gratis. Så ni har en stor riskfördel av att vi kan vara en internationell spelare som jag tror kommer konsumenter till godo också. Två enkla svar på din fråga eftersom jag vet att du vill att jag ska hålla mig kort. Ja, här tänkte jag faktiskt avrunda dig. Jag såg skicka iväg dig. Tack så jättemycket David för att du kom. Det var så lite så.